I och med att det är den 10 december så firas idag nobeldagen och nobelpriset i litteratur, medicin, fysik, kemi och slutligen ekonomi kommer ikväll att delas ut i konserthuset i Stockholm efter nobels minne. Men vem var egentligen Alfred Nobel? Varför har han den 10 december uppkallad efter sig? Och varför delas nobels fredspris ut i Norge? Alfred Nobel är en av de kändaste svenskarna genom tiderna. Att det är så beror på den här saken, dynamiten. Men vi kommer komma tillbaka till dynamiten alldeles strax. Alfred Nobels historia börjar med att han föds den 21 oktober 1833 i Stockholm. Han är alltså en våg för den som är intresserad av stjärntecken. Immanuel Nobel, Alfreds pappa, var uppfinnare men efter att ha gjort några dåliga affärer i Sverige så tog Emanuel med sig familjen och försökte söka lyckan i Ryssland istället. Familjen Nobel bosatte sig i Sankt Petersburg och Alfred undervisades på både ryska och svenska. Vid 17 års ålder lämnar han Ryssland och ger sig ut i världen på studieresor. Värt att nämna är att han vid en av dessa resor i Frankrike gör sin första bekantskap med nitroglycerin, vilket är en blandning av svavelsyra, salpetersyra och glycerin. Nitroglycerin är ett väldigt explosivt ämne som verkligen intresserade Alfred. Detta leder oss till dynamiten. Nitroglycerin som ämne är känsligt. Den kan självantända, alltså börja brinna av sig själv, vid 180 grader. Problemet var egentligen att det inte gick att få nitroglycerinet att explodera med stubin. Och det är här Alfred Nobel kommer in i bilden igen. Som med bara stubin funkar det inte att få nitroglycerinet att men med Afrin Nobels tändhatt så ville han ändra detta. Tändhatten var en liten laddning av något lättantändligt som ger en kraftig impuls och poängen var att tändhatten skulle antända det andra sprängämnet, i detta fall nitroglycerinet. Tändhatten var en kapsel av koppar med knallkvicksilver inuti som antändes via stubin. 1863 genomförde Nobel, 29 år gammal, till slut den första sprängningen med nitroglycerin. 1864 tog han ett patent på tändhatten och ett sätt att framställa nitroglycerinet. Att ta patent innebär att man är den sanna ägaren till en uppfinning. Alltså uppfinnaren har under en viss tid de lagliga rättigheterna att ingen annan får tjäna pengar på det man har skapat. Alfred Nobel tog under sin livstid 355 patent på olika uppfinningar. För att gå tillbaka till nitroglycerinet. Att bara få nitroglycerinet att explodera räckte inte. Nitroglycerinet var ostabilt och produkten kunde bli bättre. Alfred Nobel letade efter ett ämne som kunde göra nitroglycerinet säkrare samtidigt som kraften fanns kvar. Svaret blev att blanda i kiselgur, alltså förstenade alger, till nitroglycerinet, vilket skapade en mer pålitlig sprängdeg som behöll den explosiva kraften. Dynamiten var nu född. Nobel tog ut patentet på dynamiten 1867. Under resten av sitt liv så fortsatte han utveckla dynamiten och även hitta på andra uppfinningar. Bland dessa, 1875, spränggelatinet, ett ämne som kunde sprängas under vattnet och som var lika effektiv som ren nitroglycerin. Den 10 december 1896 så dör Alfred Nobel i San Remo, Italien, 63 år gammal. När han dör så har han en rikedom på 33 miljoner kronor, vilket i dagens pengar är ungefär 2,1 miljarder kronor. I Alfred Nobels testamente så ville han att nästan alla pengarna skulle användas till att starta en fond som varje år skulle ge ut priser inom kemi, medicin, fysik, litteratur och fredsarbete. Det första nobelpriset hölls den 10 december 1901 på hans dödsdag. Varför delas nobelpriset för fredsarbete ut i Norge egentligen? Exakt varför nobel ville att just det nobelpriset skulle delas ut i Norge är svårt att veta. En förklaring är att under Alfred Nobels tid så var Norge och Sverige i union. Och detta är en union som upplöstes först efter Nobels död. En annan teori är att nobel ska ha tyckt att norska politiker ska ha jobbat mer med fredsfrågor än svenska politiker. Det var allt för den här gången. Tack för att du kollat! Finns det fler ämnen du vill se videos om så skriv gärna i kommentarerna. Du hittar våra källor nere i beskrivningen. Vi ses nästa gång! Med vänliga hälsningar, Intresseklubben!